allesammans och välkomna till min YouTube. Nu får jag vara seriös. Hej och välkomna till min YouTube-kanal. Min alldeles egna och första video. Med det så hade jag tänkt att ni ska få reda på 12 saker som ni kanske inte visste om mig. Folk vet redan rätt mycket om mig. I alla fall utav er som kommer kolla på den här. För det lär ju bara vara folk ifrån mina trakter som kommer komma och kolla in det här. Så ja. Nummer 1. När jag var liten så trodde de att jag hade autism. Jag, alltså jag har inte pratat med mamma och pappa om det riktigt, men de trodde att jag hade autism eller någonting, för efter min 2-årsspruta så blev jag jättelustig. Typ sprang och gömde mig och kunde inte prata ordentligt och sånt. Så jag tror jag gick på en utredning om autism och det, och det visade ju ingenting, men faktiskt så tror jag att det är... Alltså att jag har några, eller något symptom utav det. För jag vet, alltså det märker jag bara nu, för jag tycker det är jättesvårt att kolla i kameran. Alltså jag kan inte kolla en människa rakt i ögonen, jag har jättesvårt. Ja, det är ju nummer 2. Det är att jag inte kan kolla folk i ögonen. Alltså det är så hemskt. Alltså så som jag sitter och kollar den här linsen nu. Alltså jag hade aldrig kunnat sitta så och kolla dig i ögonen, det är du som kollar på den här nu, alltså det hade aldrig gått. Så jag kollar alltid typ på näsan, munnen eller kollar vid sidan, och jag tror att ni kommer märka av rätt mycket av att jag inte klarar av att kolla i linshuset. Det var lite roligt. Vi kör vidare på nästa. Jag har aldrig hållit i ett barn. Alltså, jag har 6 syskonbarn. Eller ja, 5 egentligen, men jag säger att jag har 6 för att det är inkluderat där. Men alltså, jag har aldrig hållit i ett barn. Jag är gudmor åt en av de här barnen då. I kyrkan, alltså jag höll inte ens barnet. Alltså jag klarar inte av att hålla i barn. Barn skrämmer mig så mycket. Jag är rädd för barn, jag är inte rädd, men jag tycker det är så obekvämt för barn, jag vet inte vad jag ska göra. Vad säger man till ett barn? Okej, kanske inte ett spädbarn, men hej, det skiter väl på vad jag säger liksom. Men det är jättejobbigt med typ 2-åringar som springer runt benen på en och man bara hej. Alltså det är, jag är jätteobekväm med barn och jag har liksom aldrig ens hållit i ett barn. Nummer 4. Det är att jag har varit med på framsidan på Kvällsposten. Jag tror det var Kvällsposten. Ja, whatever. Det var antingen Kvällsposten, Expressen eller Aftonbladet. Så var jag och min kompis Evelina med på framsidan. Jag ska se om jag hittar bilden. Och om jag hittar bilden så söker jag klistra in den här någonstans. Om jag hittar den då. Men det var om ett reportage när vi var på Siesta-festivalen. 2012. Då var vi på Siesta-festivalen och skulle kolla på Jodla med Siv. Och då tänker många utav er kanske, vad fan är Jodla med Siv? Ja, sök på Spotify. Alltså nu är min katt i kattlådan. Ja, nu får ju du vara tyst där borta nu när mamsen ska skaffa YouTube-karriär. Då kom ju i alla fall Aftonbladet eller Kvällsposten, skitsamma vad det nu var. Så kom de fram till oss och bara, hej Stans, kan du få intervjua er? Och jag, Evelina, bara, visst. Så då typ frågade de om vad vi tyckte om vädret och om hur vi trodde typ att vädret skulle bli och sånt nu i sommar. Och det vi bara, ja, jo, men det blir nog bra säkerligen, och det regnar säkert lite senare i sommar som alltid och lalala. Så det var ju bara typ världens minsta jävla reportage, tänkte vi bara, skitsamma. Så då tog de ett foto på oss när vi har våra jävla fula regnponcho. Vi hade bara en regnponcho med, så vi fick dela på den jävla regnponchon. Så stod vi där och lyssnade på Jodla med Siv och det började oska och alltså nej. Men i alla fall, det jag skulle komma fram till är att jag har varit på framsidan på Kvällsposten.
Sak nummer 5 är att jag är så jävla snål när det kommer till att handla kläder. Alltså jag fixar inte att köpa, jag får panik. Alltså när man kollar på Wahlgrens värld eller någonting, när Bianca går där, vet ni. Vad ska man köpa en Gucci? Ska man köpa en Gucci för 25 000? Alltså, jag hade aldrig hemligen köpt kläder, väskor, skor eller någonting för den summan. Alltså, det är något fel i huvudet på sådana människor. Det är fel i huvudet när det kommer till vad man prioriterar i alla fall. Alltså, jag får ju panik om jag ser någonting kosta mer än 499. Jag typ älskar att köpa saker på Ria. Man bara, wow, fin, fin, fin. Yes. Så jag tror helt seriöst det dyraste jag har köpt i klädesväg och skoväg och sånt är en pälsjacka som jag köpte nu när jag var i Uppsala höstas. Den gick på typ 900 spänn. Ja, jag bara, nej. Men samtidigt bara, jo. Jag måste ha det, jag måste unna mig någonting. Nummer 6. Åh, gud, nästan. Min favoritmat är... alltså, ungstekta... eller säger man ungstekta? Rotgrönsaker med rödvinssås och en redig jävla köttavit i det. Alltså, jag hade kunnat äta det till frukost, lunch, middag, kvällsmat. Från måndag till söndag. Alltså jag hade kunnat äta det hela tiden, för det är så jävla gott. Jag har haft grönt hår. Ja, ni hörde rätt. Jag har haft grönt hår. Det var när jag gick i sjuan. När gick jag i sjuan? 2008. Ja, 10 år sedan nu då. Då skulle jag... jag var alltså jätteblond. Jag hade blonderat sönder mitt hår. Och jag ville blondera mitt hår och jag tror, jag minns att jag skulle köpa en blondering, eller jag ville att min mamma skulle köpa en blondering till mig, för jag behövde färga håret som jag inte hade gjort på 2 veckor, för jag var tvungen att färga mitt hår, alltså var 14 dag när jag hade så blont hår. Alltså ni förstår inte. Jag ska se om jag hittar någon bild så ska ni få se hur jag såg ut. Om jag hittar någon bild så såg det ut så här. Exakt, jag såg ju, håret såg inte så friskt ut då, nej. Och sen, vet ni, skulle ju jag färga det brunt. För min mamma lät ju inte mig köpa blondering. Och jag bara, jag får väl köpa en brun hårfärg då. Tjurade jag då, och mamma bara, ja det kan du få göra. Och jag bara, ja. Jag ville ju färga mitt hår bara, så du vet, jag smackar ju den där jäkla Ica-färgen i huvudet och bara... tvätta ut den, och alltså det är mossgrönt. Ja, kanske beroende på att mina pigment var helt jävla döda i håret och det, och du måste ju tillsätta rött och så vidare. Ja, det är en historia i alla fall. Man kan inte lägga in en brun färg i ett sånt blont hår, för då blir det grönt. Och det visste ju inte din 13 år. Nej. Så hon smackade ju på det där och det såg ju för jävligt ut. Alltså, och sen så skulle jag ju försöka få bort det gröna, så jag köpte ju en till brun färg. Men då blev det ju bara mörkare grönt. Och till sist fick jag ju köpa en ännu brunare färg och då var jag ju nästan svart i huvudet. Och jag bara, aha. Oj, hur hände det här? Men sa jag ens att förra gången var nummer 7. Om jag inte sa det så var i alla fall förra 7. Då är det här kanske nummer 8. Jag är ett skilsmässobarn. Mina föräldrar skilde sig när jag var 3-4 där någonting och ja, jag har faktiskt tyckt om att vara skilsmässobarn. Jag har inte haft några problem med mina föräldrar, har inte varit ovänner, visst de kanske inte är vänner idag, men det tog 21 år innan de blev lite ovänner med varandra. Vilket är förstås tråkigt nu, absolut, när man är van med att nära ens föräldrar har varit vänner med varandra hela ens uppväxt och sen nu helt plötsligt är de inte vänner med varandra, vilket är faktiskt rätt tråkigt. Men i alla fall, de har varit jättebra vänner. Jag har alltid firat jul ihop med mamma och pappa, födelsedagar och allt det där. Alltså det har ju inte varit några problem alls. Och jag har tyckt varit jätteskönt med att vara skilsmässobarn för att när man var trött på mamma, vilket jag oftast blev mer än vad jag blev trött på pappa, så var det bara, jag vill hem till pappa nu, hejdå mamma. Då var det bara att ta sitt pick och pack och åka hem till pappa och ha det gött. Nummer 9. Jag har blivit rånad. Ja, du
har rätt. Jag har blivit rånad. Det var sommaren 2014 så blev jag rånad i min pappas hus. Pappa var inte hemma och jag var hemma och det kom en rånare. Mer angående det kanske kommer framöver. Men ja, jag har i alla fall blivit rånad. Nummer 10. Alltså nu kommer folk tappa hoppet om mig. Alltså på riktigt tappa hoppet om mig. Alltså, ni kommer bara, vad håller du på med? Jag har ätit min kompis snor. Jag vet, det låter så, så vidrigt. Men alltså, chilla lite nu. Ja, jag har ätit min kompis snor. Men det var, alltså det är inte så att jag bara slickat henne i näsan eller så. För att jag tyckte det var nice, utan nej. Det var så här att vi skulle försöka samla ihop poäng till vår poängjakt. När man tar studenten ska man ju försöka göra massa saker och så för att få massa poäng och ditt och datt. Och då var en av de sakerna bara, ät en kompis snor. Och jag bara, okej, jag ställer upp på det va. Nummer 11, jag har alltid drömt om att flytta till Helsingborg. Alltså jag vill bara bo i Helsingborg. Jag vet inte varför jag vill bo i Helsingborg, men jag har typ sagt det sedan jag var 12 år att jag vill bo i Helsingborg. Jag har liksom inga anknytningar till Helsingborg, mer att jag gillar Skåne. Och Helsingborg verkar vara så himla fin stad, tror jag. Alltså jag har typ varit i Helsingborg 4 gånger eller någonting. Och då har jag inte sett så mycket utav det. För då har jag varit en sån kille. Jag har inte sett så mycket av staden, men jag vet i alla fall någon gång innan jag ska dö, då ska jag jävla ha bott i Helsingborg. Nummer 12. Det är att jag har sett min mormor död. Inte död så att hon var så, utan jag har sett henne som ett spöke. Ja, och nu kommer folk att det finns inga spöken! Och man bara, det finns det visst. Jag har all förståelse till folk som inte tror på spöken. Om de själva inte har sett ett spöke eller varit med om något övernaturligt. Men om de har varit med om något övernaturligt då, alltså det finns liksom inte en chans att man inte tror på det. Alltså när man har sett pass klara bilder, eller inte bilder, alltså syner och sånt och sett saker flytta på sig och sånt, och då tror man på det. Och sen till er som inte tror på det, jag förstår att ni inte tror på det. Om man inte varit med om det, då vet man inte bättre så att säga. Mer om det kanske vi kan ta en annan gång. Så det här gjorde jag bara nu helt jäkla random. Jag är helt osminkad. Jag sitter och bara, men jag kanske ska testa och spela in en video. Någonting jag ska testa och redigera det här, och om det har gått bra, då har ju ni liksom sett det här. Och jag trodde ju absolut inte att min första YouTube-klipp skulle bli när jag sitter helt jävla osminkad en torsdagkväll. Ja, och bara helt jävla random, bara nej, nu ska jag spela in en video. Men jag hoppas att ni har gillat den här videon och att ni vill se mer utav mig. Glöm inte att prenumerera och så får vi se om min resa på YouTube fortsätter. Ha det så jättebra, så ses vi!